vilken miljö som helst så pratas det bilar. Det är alla har synpunkter på bilar, för nästan alla människor har en bil. Så att det ger mig enormt mycket. Jag lever med bilar jämt. Att göra en ny bil betyder mångmiljonkostnader och stort hemlighetsmakeri. På söndag får vi följa ett bilprojekt bakom kulisserna och möta teamet som satsade allt för att nå sina uppsatta mål. Nu har du chansen att ringa och beställa några av marknadens absolut bästa dataspel. I Monty Python's Complete Waste of Time förvandlar du din PC till ett komplett dårhus. And now for something completely different. I F-15 3 väntar intensiva luftstrider för alla hugade PC-piloter. Pirates Gold tar dig med ut på de sju världshaven bland sjörövar och sjunkna skatter. Everyday Softpack 1 är tre fullvuxna PC-titlar till årets lägsta pris. Ring och beställ nu. Här kommer du inte lova att Z-magasin ska bli en guide till den digitala revolutionen. Vad innehåller den då? Inte ett ord om hålkort eller beskrivning på en byggsats till en dataapparat. Utan bara intervjuer med människor. Jag har köpt den här tidningen för att förkovra mig i teknikens värld. Så ägnar man sig en massa sidor åt dataspel och inte ett ord om bandy. Spelens spel. Det är ju upprörd. Det är ju fel! Datan är ju ändå bara en trend. Det går över. Lär er räknestickan. Bolsjeviker! Och nu ska vi till Stilla havet under andra världskriget.